Hei og velkommen tilbake. Jeg skal gå gjennom komplementhendelse. Den her tanken med komplementhendelse er veldig, veldig ny for eleverne som jeg har haft i alle fall. De forstår ikke riktig hva det er komplementhendelse. På engelsk heter det complementary. Vad betyder den? Så till exempel jag, den som jag inte har, kanske någon annan har. Betyder det bara. Så om jag förlorar, någon annan ska vinna. Eller om jag vinner, någon annan ska förlora. Så är det bara. Så att när man adderar deras, vad heter det då? Sannolikheten att man vinner. Och sannolikheten att man förlorar. Det hela tiden ett. Så är det. Okej. Ska vi ta ett exempel här då? Så hur stor är sannolikheten att du får åtminstone en jordgubbskaramell om du slumpvis tar tre karameller? Så om du har tre karameller ju. Så det betyder att det är jordgubb. Och det här är lakrits. Och sen det är lakrits igen. Det är lakrits igen. Och här är det jordgubb igen. Och det här är jordgubben. Man säger så är det lakrits. Och sen har vi jordgubbs eller lakrits. Och det här är lakrits där. Så ni ser här jordgubb. Och sen jordgubb eller lakrits. Så har vi jordgubb eller lakrits. Om man tittar på den här då. 3D-diagram som jag har ritat här. Det är inte kanske så enkelt att se. Men jordgubbskarameller finns i alla dessa. Och vänta blå där. Eller grå. Finns i jordgubb här. Titta här. Den finns jordgubb. Åtminstone en jordgubb. Och här också finns en jordgubb. Och även här. Två jordgubbar till och med. Och även här finns en jordgubb. Två jordgubbar. Två jordgubbar. Hoppas att ni ser. Och tre jordgubbar. Så egentligen nästan alla förutom den här. Den här. Den. Bara lakrits. Det är bara den. Så om man tittar på, om man skulle kunna räkna den, sannolikheten att minst en jordgubb, gubbs, karamell, då har vi egentligen hela den här, alltså 100%, sitter här med att vi får en sannolikheten att det är lakrits karamell. Istället att ni räknar att det är sannolikheten att det är tre jordgubbar, sannolikheten att det är två jordgubbar och sannolikheten att det är en jordgubb, kan ni göra bara att sannolikheten hitta sannolikheten att det är tre lakritskarameller. Så ett sitter här med. Vad blir det nu då? Vad är sannolikheten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så har vi 4. 4 åttondelar där. Och sen har vi 3 sjundedelar. Så har vi 6, nej, 2 sjättedelar. Så har vi här under 4 åttondelar. Subtraherar, multiplicerar med 3 sjundedelar. Multiplicerar med 2 sjättedelar. 4 gånger 2 är 8, alltså de två. Så de tar varandra. Så har vi 3, 42, 40 andra delar. 3, 40 andra. 40 andra delar. Så om det här är 42. 42, subtraherar med 3, 40 andra delar, så har vi 39, 40 andra
delar. Så vad är komplementhändelse till minst en jordgubb? Det är det, ingen jordgubb. Alltså bara lakritskaramell. Ja, man förkortar den här då med 3 till exempel. Så har vi 13 av 14. Då kan det, eller 13 av 14 blir det. Oj, förlåt. 13 av 14 blir det 0,93, ungefär 0,93, cirka 0,93. 93%. Så jag går igenom alla uppgifter i boken. Häng gärna om ni har fastnat på en av de uppgifterna som jag ska gå igenom. Ha det bra!